Hej och välkommen till Hotspot. Den europeiska unionen och de beslut som fattas där spelar allt större roll för oss i Sverige. För att mota en allt för stor centralisering av makten till Bryssel har vi subsidiaritetsprincipen, som är att besluten ska fattas så nära medborgarna som möjligt. Men många röster höjs för att allt fler frågor ska samordnas för hela EU, som tidigare varit nationella frågor, exempelvis skatteuppbörden, arbetsmarknadsfrågor och till och med ett gemensamt försvar. Är vi på väg där länderna får allt mindre att säga till om, där vi går mot Europas förenta stater, mot mer federalism? Dagens gäst som jag ska samtala med detta om är Charlie Weimers. Charlie Weimers är EU-parlamentariker för Sverigedemokraterna och är känd för att vara kritiker mot ett allt mer växande EU. Välkommen att ta del av vårt samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Charlie Weimers. Tack så mycket, Marco. Kul att du kunde komma hit. Ett nöje. Jag har tänkt att vi ska prata om EU och att EU är på väg mot mer federalism eller mer av närhetsprincipen, subsidiaritetsprincipen, där beslut fattas lokalt. Och jag hade tänkt att vi skulle ha egentligen ett samtal med både dig som är då mer EU-skeptisk eller skeptisk i de här federala frågorna och någon som är mer positiv till det. Och vi hade bokat in David Lega som skulle vara med oss här idag men fick förhinder nu precis i sista minut. Men jag tänker vi ska ta det någon annan gång där David Lega eller någon liknande. Jag har pratat med Jessica Polfjärd och Arba Kokalari också. Så någon av dem ska förhoppningsvis vara här så vi kan få båda sidor. Men nu är du här idag, Charlie, och jag är nyfiken på varför du har en mer skeptisk syn på den riktning som EU går just nu. EU är ju, EU-frågan är ju kanske den viktigaste frågan för oss i Sverige, för den påverkar oss så mycket. Just nu är ju NATO-frågan uppe kring vår säkerhet i vårt närområde. Men långsiktigt så kanske EU-frågan är då ännu viktigare. Men jag tycker att den är underrapporterad och underdiskuterad vart EU är på väg. Hur kommer det sig? Ja, vi har ju väldigt få korrespondenter i Bryssel och de som är där agerar väl ofta snarare som hovreportrar eller något annat, därför att de lyssnar på vad kommissionen säger och de förmedlar det vidare som en etablerad sanning till svenska folket, vilket jag tycker är olyckligt därför att kommissionen har en egen politisk agenda som man naturligtvis också måste skärskåda, precis som man skärskådar min agenda som Europaparlamentariker exempelvis. Sen är det ju så att Europa, Europeiska unionen, vi har olika språk. Vi är inte ett enda europeiskt folk, så vi har en debatt i Sverige, en debatt i Tyskland och så vidare. Och det gör att de här stora frågorna som hela tiden behandlas i Bryssel aldrig riktigt följs från ax till limpa, utan det är när det är på väg att bli limpa som det ofta blir en debatt i Sverige, men då är det ju i regel för sent. Så jag tror det finns en känsla hos många att det inte går att påverka, och då om så är fallet så ägnar man det inte så mycket energi. Den svenska politiken är ju mer direkt på så vis att man väljer en ny riksdag var fjärde år och det blir väldigt tydligt om det blir vänster eller höger efter riksdagsvalen och man kan förvänta sig en viss politisk linje. I EU så fungerar det ju på ett annat sätt och det är många institutioner och det är komplex organisation och då blir det för fjärran. Men EU påverkar ju våra beslut som EU-lag är högre, eller den svensk lag är underordnad EU-lag, annars kan man ju inte samordna saker och ting. Så egentligen borde väl journalisterna vara väldigt, väldigt intresserade av just vad som händer i EU. Alltså det är väldigt mycket rapportering och belysning av den svenska inrikespolitiken.
Är det för att de inte kan det här eller liksom inte vill sätta sig in i det, eller att inte folket i Sverige är intresserade för att det kanske känns just för fjärran, att man egentligen inte får någon liksom respons från svenska folket och därför blir det en icke-rapportering? Jag tror att det är en kombination av de faktorerna och inte minst att man har en beslutsprocess i EU som är väldigt svåröverskådlig, där så många olika parter ska ha ett ord med i lag. Europaparlamentet, kommissionen som lägger förslagen, Europeiska rådet, de olika medlemsstaterna som ingår där i och vad de tycker. Det är så många spelare att hålla koll på och därmed svårare att rapportera om än den politik som hanteras i Sveriges riksdag. Det tror jag är en väldigt viktig orsak till det, och en viktig orsak till att vi ska, tycker jag, vara försiktiga med att lämna för mycket makt också till Bryssel, därför att om beslutsprocesserna är svåröverskådliga så är det också väldigt svårt för gemene man, för gemene väljare, att utkräva ansvar av de beslut som faktiskt fattas också. Mm. Jag tänker som sagt att vi ska ta ett EU-program till här och ha någon av politikerna från EU som har andra åsikter än dig. Så att vi ska borra djupare i de här frågorna framöver. Mm. Men innan jag går in på mer EU-frågor så har jag två frågor till dig som jag tror folk undrar över kanske. Det ena är att förra året så ville man ge ett finansiellt paket till Ukraina mitt under kriget. Och då satte sig Sverigedemokraterna emot det här beslutet. Och det här användes ju då i valrörelsen mot er, att ni var Putin-vänliga mot Ukraina. Vi hade vår försvarsminister på den tiden, Peter Hultqvist, som var på Aktuellt och tog upp det här då som en av bevisen på att ni är Rysslandvänliga. Vad har du för förklaring till att ni stoppar det här paketet? För Ukraina var ju verkligen i behov av hjälp. Och är i år också, men just då var det här uppe till att ge dem ett stort finansiellt paket och stödja dem. Det är viktigt att framhålla att det beslut du refererar till fattades innan Ryssland invaderade Ukraina den 24 februari förra året. Det handlade då om ett... När var det uppe? Det var uppe i tidigare under februari månad, så innan invasionen. Och det var ännu ett i raden av budgetstöd som EU avsåg att ge till ett land utanför unionen i unionens närhet. Man ger alltså ut den här typen av budgetstöd till en rad olika länder, exempelvis Kosovo och Albanien får också det. Och vi är ju utan konkurrens, hävdar jag, Sveriges mest restriktiva parti vad gäller EU-budgetfrågor. Och vi har alltid röstat nej till den här typen av budgetstöd. Vi menar att det finns bättre, mer effektiva sätt att hjälpa länder i vår närhet med uppbyggnad av rättsstat, med antikorruptionsarbete, än att ge icke-öronmärkta budgetstöd. I det här enskilda fallet med Ukraina så förordade ju vi samtidigt att EU skulle samordna ett vapenstöd till Ukraina för att avskräcka Putin från en invasion. EU har ju en resurs som kallas Europeiska fredsfaciliteten som man kan använda för att skicka vapen till Ukraina. Det förordade vi därför att det såg vi innebar liten risk för att något skulle försnillas, det skulle ha avsedd verkan, det skulle ha preventiv verkan. När vi sen i Sveriges riksdag tog upp den frågan så var ju Socialdemokraterna inledningsvis starka motståndare till den typen av stöd. Det var ju först efter press från oss, från Moderater, Kristdemokrater och andra, som Socialdemokraterna till slut ändrade sig. Men det behagade ju försvarsministern inte redovisa när han stod i Aktuellt och på presskonferens och anklagade oss för att vara säkerhetshot. Och detta gjorde försvarsministern tillsammans med dåvarande inrikesministern Anders Ygeman, trots att
det hade kommit en ranking av de olika partiernas förhållningssätt till Putin från en organisation i Bryssel som heter Vote Watch, så visade att Sverigedemokraterna hade röstat mest Rysslandskritiskt i EU-parlamentet av de svenska partierna. Med god konkurrens från Moderaterna och Kristdemokraterna, men ändå. Så att det här har sin förklaring, och vi har efter krigsutbrottet omvärderat vår syn på budgetstöd till just Ukraina, därför att vi ser ju att utan ekonomiskt stöd från Europeiska unionen i krigstillstånd så riskerar Ukraina att inte kunna betala sina räkningar, att hamna i statsbankrutt. Den risken förelåg inte då. Mm. Det gör den nu, och vi förhåller oss till verkligheten förstås. Just det, för jag tror att dess ekonomi har kontrakterat 40% nu under kriget här. Så, men hur ska ni garantera då att inte det försnillas, att det blir korruption? Jag tror att det var igår så har Zelenskyj sparkat 4 ställföreträdande ministrar. Jag tror att det var också 2 ställföreträdande myndighetschefer, och om det var 5 guvernörer som har utnyttjat nu de här pengarna som har kommit till Ukraina, vapenleveranser, kanske inte vapna i sig då, men bilar som de har använt privat och så. Finns det några mekanismer nu för att kontrollera det här? För Ukraina har ju varit ett av de mest korrumperade länderna i världen. Mm. Det finns ju ett väldigt starkt engagemang mot korruption bland civila samhällets organisationer i Ukraina. Jag har själv träffat en del av dem, och de håller stenkoll på vad ukrainska politiker, domare, andra gör. Och jag tror att ett tätt samarbete med den typen av organisationer är ett väldigt viktigt verktyg för att försöka förhindra den här typen av och upptäcka den här typen av korruption. Och de exempel du tar upp, det är ju tyvärr så att Ukraina är ett av de länder som förstörts av kommunismen, där förtroende för staten har underminerats, där förtroendet mellan människor har underminerats efter så många år av förtryck. Så att det kommer ju ta generationer att verkligen nå till en punkt där vi kan säga att det här landet är inte ett korrupt land. Mm. Och det måste vi vara medvetna om. Men vi ska naturligtvis göra allt vi kan för att bistå. Jag tror också att ukrainska statsledningen är fullt medveten om att en djupare relation med Europeiska unionen kräver att man verkligen gör upp med den här kulturen. Det är ju den som har sett serien med Zelenskyj, Folkets tjänare, kan ju dra sig till minnes det avsnitt där han blir utkastad ur sitt eget föräldrahem för att han som president då i serien inte ordnar så att pappa får bilar och systern får olika fördelar och får tjänster och så vidare. Så att han har ju själv varit med och drivit med den korruption som finns. Och, det är ju, men i det här läget, ja, vi måste ta risken nu när vi stödjer Ukraina att inte allt går dit det ska, men samtidigt sätta stenhård press. Det ligger i Ukrainas och vårt intresse att... Finns det några mekanismer från EU i det här då? Eller är det bara liksom att nu är så stor fråga här om Ukrainas frihet och att få tillbaka de områden som är ockuperade i Ryssland, att man liksom... Man tittar inte på de här frågorna just nu för att man hinner inte. Det är liksom andra frågor som är prioritet. Så är det ju till del att räkningarna kommer. Det är hela tiden ett överhängande hot om statsbankrutt, och då är man i behov av de här pengarna. Det vi kan göra är ju naturligtvis att ha EU-personal på plats som kontrollerar vart pengarna går, och där visar ju den senaste skandalen att vi kan intensifiera det arbetet, det förordar jag. Mm. Bra, vi lämnar Ukraina och går in på EU. Och vår huvudfråga här idag är om EU går mot mer federalism eller om
Vi kommer ha subsidiaritetsprincipen, alltså närhetsprincipen, som en överordnad princip i beslutsfattandet. Du hade ju ett tal till vår statsminister nyligen. Han var i, jag tror, i Strasbourg, va? Ja. Där du talade om vikten av en liten stat, och du gav en liten, jag skulle säga, en pik till statsministern att gå i Gösta Bohmans fotspår. Tycker du inte att Moderaterna gör det? Eller vad menar du med det där? Vad ville du säga till Ulf Kristersson med det talet? Ja, men alltså, låt oss börja med Gösta Bohman, ja, som ju vågade utmana den allomfattande socialdemokratiska staten under 70-talet när det var helt inopportunt. Jag menar, Torbjörn Fälldin från Centerpartiet och även folkpartiledaren, de vill ju knappt ens synas på bild med Gösta Bohman för att han ansågs så extrem i detta. Han vågade stå för sina principer när det blåste snålt och blev attackerad för det, och det tycker jag är relevant som jämförelse med vad som händer nu när det är väldigt impopulärt varje gång någon påtalar att EU håller på att växa sig alldeles för stort och håller på att ta på sig uppgifter som hör hemma i medlemsstaterna. Och där i Moderaternas fall tänker jag särskilt på när man la ner sina röster när avgörandet stund var inne i fråga om coronafonden. Coronafonden som gick emot tidigare tolkningar av EU-rätten som innebär att EU inte får ta upp gemensamma lån för att dela ut bidrag till medlemsländer. Som innebar att man öppnade upp för nya EU-skatter. Frågor som där Moderaterna tidigare haft bergfasta principiella övertygelser, men där vindarna blåste så pass hårt att man inte var beredd att ta strid. Och det var under Ulf Kristerssons ordförandeskap i Moderata samlingspartiet som det skedde. Om man tillbaka historiskt så har ju Moderaterna varit pådrivande för ett införande av euron i Sverige, trots att ekonomer har varnat för att det här är ett projekt som snarare är politiskt än ekonomiskt, som handlar om att flytta upp makten över finanspolitiken, inte bara penningpolitiken utan finanspolitiken i förlängningen till EU-nivån. De har varnat för att EU inte är en optimal valutazon, men Moderaterna har inte tagit till sig den typen av argument utan man har drivit på för det historiskt. Lissabonfördraget som innehåller skrivningar som möjliggör automatisk överföring av makt utan fördragsändringar är någonting som Moderaterna inte har haft särskilt mycket att erinra emot. Men som sagt, under Ulf Kristerssons tid så är ju coronafonden det allra mest flagranta exemplet, och nu har vi ordförandeskapet där jag upplever att regeringen helt enkelt gick in och tog över den socialdemokratiska agendan för ordförandeskapet utan att genomföra några förändringar. Man accepterade helt och hållet rollen av att vara neutral i ordförandeskapet, trots att vi vet att andra länder har varit allt annat än neutrala. Frankrike tidigare under förra året som ordförande drev ju sin punkt om strategisk autonomi för EU, att EU ska agera mer utan hänsyn till NATO, utan hänsyn till den transatlantiska relationen. Det har ju länge varit ett franskt strategiskt intresse, och det driver man genom EU nu helt oförblommerat inom det franska ordförandeskapet. Man tog politiska initiativ som tidigare inte hade funnits på bordet och la in det på ministerrådsmöten som jag såg med egna ögon. Alltså, den möjligheten finns, men Moderaterna väljer att inte göra så mycket alls egentligen, och jag upplever att det inte förs någon ordentlig debatt inom borgerligheten om vart EU är på väg och om saker och ting som man aldrig skulle acceptera på nationell nivå verkligen ska accepteras när det kommer till EU-nivån. Jag menar, kvotering av bolagsstyrelser, ja, Moderaterna är emot det, men
Vad säger det faktum att EU tar sig rätten att styra över sammansättningen i svenska bolagsstyrelser om vad EU är idag? EU är inte samma sak som det var när Sverige gick med 1994, och det är dags, menar jag, att Ulf Kristersson och Moderaterna förhåller sig till det. Så det vill jag utmana honom kring, och jag hoppas att det blir mer debatt framöver. Jag menar, i spåren av hans framträdande i Strasbourg har ju Skattebetalarnas förening varit ute och krävt att Sverige ska ta ledartröjan för reformer av EU. Svenska Dagbladet har skrivit och varnat för EUs protektionism. Dagens Industri varnar för Ursula von der Leyens gröna investeringsfonder. Byråkrater ska sitta och välja ut vilka företag som får fördelar från EU och vilka som inte får det. Något som ofta inte gynnar små och medelstora företag, ofta inte gynnar nya företag, innovation och så vidare. Den typen av debatt skulle vi behöva fortsätta ha, och jag hoppas att Moderaterna kan vara en del av det. Ja, jag hoppas att vi får kanske Arbeck och Kalär här nästa gång, så kan de själva svara på det. Ja. Nu är det ju inte de här, men jag vill ändå ställa frågan till dig. Upplever du, som du nu uttrycker, att det finns någon form av kluvenhet, att på nationell nivå så vill Moderaterna ha mindre stat, men i och med att man gillar EU och positivt till EU och vara del av en större gemenskap, så låter man saken gå mellan maskorna, så att säga. Att man släpper igenom väldigt mycket för att man inte vill vara EU-kritisk, som man egentligen principiellt inte är för. Eller att man inte riktigt har hittat sitt självförtroende gentemot EU. Jag tror det är något på spåren där, och jag tror att Moderaterna är rädda för att Sverige ska gå en brittisk utveckling till mötes, om det är så att man ändrar linje till en mer konsekvent EU-minimalistisk linje, va? Och att det är en slags Pandoras ask. Sen så hör det ju till saken att Moderaterna tillhör den kanske mest federalistiska partigruppen i Europaparlamentet, European People's Party, och det går inte att vara alltför EU-minimalistisk i den gruppen. Därför att är man det, så kommer det att noteras. De för protokoll på hur man röstar, och avviker man från linjen så innebär det problem vad gäller utnämningar och olika saker. Jag vet ju ganska väl hur det här fungerar, eftersom jag själv har varit viceordförande för EPPs ungdomsbund och jobbat i Europaparlamentet inom ramen för EPP-familjen under den tid jag var kristdemokrat. Så att de är väldigt investerade i den gemenskapen, och det är klart att då gå emot strömmen, det har en kostnad. Men där har ju Moderaterna ett val att göra. Vill man ha god stämning i Bryssel, eller vill man motsvara de förväntningar på EU som finns hos svenska väljare? Mm. Ja, den frågan får du ställa nästa gång vi träffas här, Charlie, i alla fall, om vi har en moderat företrädare. Med nöje. Nu kan man ju, om du identifierar du själv som EU-minimalist, eller? EU-realist, EU-kritiker. Det finns ju ändå stora fördelar. Vi skulle inte vara med i EU om inte det fanns stora fördelar. Och innan du kommer in på din kritik eller vad du vill ändra och så, vilka fördelar tycker du att det finns med EU och att vara kvar i EU? Jag skulle vilja säga att det bästa med EU är i princip gratis. Det sämsta med EU kostar extremt mycket pengar. Alltså, det bästa med EU är naturligtvis att vi har en inre marknad som vi kan handla med. Ett exportberoende land som Sverige behöver ett tätt samarbete med vår närregion. För tullfrihet, tullfrihet. Precis, och att vi kan förhandla gemensamt som en stor part för att upprätta handelsavtal med andra delar av världen är ju naturligtvis ofta, har varit historiskt, en stor fördel. Nu när protektionismens vindar blåser på kontinenten, så får vi ju se hur breda och djupgående handelsavtal som verkligen kan slutas. Men det har historiskt tjänat Sverige väl. Så det skulle jag peka på som den kanske viktigaste gemensamma fördelen som vi har. Alltså, nu nämner ju den här protektionismen. Vi ser ju att tidigare har haft en globalism, varit väldigt öppen.
öppen. Kina har handlat fritt med USA, Europa och Ryssland har försökt världen mycket råvaror och det har tjänat världen väl på ett sätt i den märks att priser har gått ner. Mm. Tredje världen har lyft, Kina har lyft från att en av världens fattigaste länder till att liksom vara världens näst största ekonomi. Mm. Vi ser att det spiller över i Indien och vi har en otroligt snabbt växande medelklass i Indien, vilket också med tiden kommer bli marknad för svenska företag. Mm. Är det inte då naturligt att vi nu när den här tiden på något sätt är över, corona var ju den första som slog sönder och visade hur sårbar de här logistikförsörjningskanalerna var. Att när väl det kommer en kris så är man alltid sig själv närmast och bör vara det kanske också. Liksom, det är precis som du tar om din egen familj, utan om eget folk. Nu har vi kriget i Ukraina och allt det. Behöver inte då EU komma samman när vi ser de här maktsfärerna då med Kina för sig, kanske kopplar väldigt starkt med Ryssland, USA, Nordamerika med Kanada, Mexiko, USA. Att Europa behöver komma samman och stärka sin position, för att ensamma kommer vi inte klara oss i det här klimatet som det ser ut att växa fram nu. Mm. Vad tänker du kring det? Jag tänker ju att i handelsfrågor så finns det definitivt behov av ett europeiskt samarbete. Alltså, oavsett om det är EU eller EFTA eller vad det nu kan vara. Där finns det alltid ett behov och där står vi starka gemensamt. Men när det gäller just relationen med Kina, Indien, USA, där behöver vi gå tillbaka och titta på vilka misstag vi har gjort, vilken övertro på Wandeldurchhandel som tyskarna har sagt, förändring genom handel som man har hoppats på vad gäller Ryssland, det har misslyckats, vad gäller Kina, det har misslyckats. Där tror jag att vi måste titta på Indien som en viktig framtida strategisk partner som i dagsläget inte har ett neutralt land. De gör inte alltid som vi hoppas att de ska göra, men de har ingen agenda som är riktad rakt emot oss heller, till skillnad mot Kina som aktivt försöker gå in och påverka våra demokratier, försöker påverka vad man kan säga inom ramen för svensk debatt och så vidare. Jag hade ju hoppats på att USA skulle som en del av sin nya Kina-politik som är betydligt mer kritisk och så borde vara, hade sett vinsten i ett starkt handelssamarbete med EU, och jag tycker att EU ska arbeta för det, därför att Atlanten, där kan inte Kina gå emellan. Det vi ser i övrigt är ju att värdekedjorna blir allt mer regionala. De går från norr till söder snarare än horisontellt i den här postglobalistiska eran. Men ett horisontellt samarbete som fortfarande skulle kunna fungera och fördjupas är just det transatlantiska. Och där hoppas jag att USA kan komma bort ifrån sin protektionism och se den större bilden vad det lider. Och jag hoppas att EU kan intensifiera arbetet med ett minskat beroende av Kina, för det om den dagen någonsin inträffar att Kina faktiskt gör verklighet av sina hot mot Taiwan, så skulle vi hamna i en enorm kris om vi inte har städat rent framför egen dörr och gjort i ordning vårt hus och förberett oss. Så där har EU en viktig roll att spela. Just det. Så du företräder en mer hökaktig attityd gentemot Kina. USA har man haft det framförallt under Trump-eran, America First. Han var ju inte först med America First, det var Woodrow Wilson som var först med America First. Så att det är ju egentligen nygammalt. Men om vi har både ett hökaktigt USA nu och ett EU, stärker inte det då den här spänningen? Utan det kan ju finnas någonting ändå i det tyskarna menar, att vi har kvar de här kanalerna till Kina. Att de inte blir för isolerade heller. Att det är liksom en form av diplomati också i en geopolitisk säkerhetsfråga. Jag förordar inte att vi ska avsluta alla diplomatiska relationer med Kina eller att vi ska
avsluta all handel med Kina, men vad jag menar är otroligt viktigt är att vi inte låter Kina diktera villkoren för vår ömsesidiga relation. Och det att vi blir beroende av dem, eller? Precis, precis. Mm. Och i ett läge där Kina gör anspråk på regional hegemoni i den Indo-Stilla havsområdet egentligen, så måste vi ställa oss frågan, vad skulle en framgångsrik kinesisk politik på det området innebära exempelvis för mindre nationers ställning i världen? Vad skulle den innebära för handelsvägar, för rörelsefriheten på sjön? Det finns en massa frågor i kölvattnet av de kinesiska imperiedrömmarna, skulle jag påstå att det är. Och är det någonting vi ändå borde kunna konstatera efter den ryska invasionen av Ukraina är att just imperiedrömmar är någonting av det farligaste vi har, och det är ett direkt intresse för EU, för Sverige att motverka dem. Jag tror ju att just det här beroendet av Kina som vi har sett, det riskerar att påverka exempelvis vilken debatt vi kan föra i fråga om mänskliga rättighetskränkningar i Kina. Jag menar, vi har ju sett hur amerikanska basketligan har påverkats när spelare har uttalat sig om förtrycket av uigurer. De har blivit tystade med hot om repressalier från Kina och så vidare. Vi ska inte tillåta det att hända, och vi ska inte tillåta att Kina konfronterar oss med ett val. Antingen så stöder ni eller tiger inför vår invasion av Taiwan och vår expansion. Eller så slutar vi handla med er, och då ska ni få se hur det blir. Det är den situationen vi måste undvika, och geopolitiska experter på området säger ju att fönstret är som mest öppet för Kina att göra verklighet av sina planer från 2025 över 2030, och det ska vi ta på största allvar. På grund av ekonomi och på grund av den demografiska situationen. Precis. I och med år så har ju också demografin för första gången då gått ner i en befolkningsminskning, eller vad? Exakt. Är det jag menar, eller? Innan ettbarnspolitiken får full effekt, så att säga. Det kommer ju naturligtvis även innebära sociala spänningar i Kina som gör en ekonomisk chock som ett krig skulle innebära ännu svårare att genomlida. Och att man förlorar då kanske en enda son, kriget eller dotter då. Precis. Precis. Vad du säger här är att vi har en ny verklighet, och vi måste förhålla oss till den verkligheten och inte få vara naiva. Och att det är en mycket hårdare värld idag, och då måste vi se till att vi regionalt är helt, eller inte helt oberoende, men att vi stärker våra band över Atlanten istället. Så att det här är kanske EUs största förtjänst då, eller? Det skulle jag säga, och EU skulle kunna gå i bräschen för ett slags NATO för handel. Jag menar, vi såg ju hur Kina reagerade mot Litauen när Litauen accepterade att Taiwan öppnade ett representationskontor i Vilnius med en slags handelsblockad mot detta lilla land. Och om vi hade ett NATO för handel så skulle man kunna svara mot varje sådan aktion och skydda mindre länder. Och det inkluderar ju naturligtvis även Sverige. Där skulle EU kunna göra en proaktiv insats som skulle vara till gagn för frihet, mänskliga rättigheter och våra grundläggande nationella intressen. Så i en allt mer fientlig värld så bör vi vara med i EU, anser du då? Eller förespråkar du en svexit? Eller vad tänker du? Jag anser att vi noga bör följa utfallet av det brittiska utträdet. Vi vet ännu inte resultatet av den. Vi har kunnat se vad som har hänt i form av först kaos, och sen så har naturligtvis pandemin påverkat Storbritannien precis som oss, och utbyten av premiärministrar och annat. På 10 års sikt så tror jag att vi kan få en bättre bild av hur detta har påverkat den brittiska handeln, brittiska näringslivet, brittiska arbetstillfällen, deras möjlighet att exempelvis hantera sina egna gränser, som ju var en stor anledning till att man gick ur EU också. Migrationen då? Migrationen, precis.
Där har man ännu inte kontroll. Det kommer båtar över Engelska kanalen hela tiden. Men så det tycker jag att man ska göra. I nuläget så finns det ett väldigt starkt stöd för EU-medlemskap i den svenska väljarkåren. Så det är inte en fråga som ligger på bordet egentligen. Men vad Sverige måste göra för att Swexit inte ska bli fullbordat faktum, oavsett jag vill det eller inte, det är att faktiskt ändra sin politik och för att påverka EU i en betydligt sundare riktning, bort mot riktningen mot en allt närmare union, som ju står inskrivet i EUs grundfördrag att oavsett vilket så ska fler och fler frågor flyttas till Bryssel för hantering där. Det är där Sverige måste ta strid mot, annars kommer reaktionen att komma från svenska folket en vacker dag. Vad vi kan göra är att exempelvis införa ett så kallat folkomröstningslås. Där svenska folket får en möjlighet att säga sitt. Om det är så att en svensk statsminister åker på toppmöte och lovar bort stora skattemedel inom ramen för EU-avgiften. På det sättet som hände med coronafonden när Löfven förhandlade bort 150 svenska skattemiljarder. Och skuldsatte kommande generationer. Men också när det handlar om flytt av kompetenser till EU. Alltså när makten över politikområden ska flyttas till EU. Att detta underställs svenska folkets vilja i en folkomröstning. Det kräver ingen svensk grundlagsändring. Det kräver egentligen bara att vi har en regering som faktiskt är beredd att göra så. Och det tror jag skulle var rätt sätt att hantera det på. Jag tror att Sverige skulle göra rätt i att börja utbilda egna förhandlingskunniga personer inom handelsområdet. Så att Bryssel vet att om de går för långt, om de kör över svenska intressen för mycket, så finns det en beredskap i Sverige för någonting annat. Men vi är inte vana vid det. Vi är ju vana vid att följa regler. Vi är ett högtillitssamhälle och myndigheterna säger vad det nu är de säger, ett sju skivor per dag, ja då följer vi det. Och nu har vi liksom en annan myndighet som är ännu större som heter EU. Och då nickar vi bockar, vi var bäst i klass. Och kommer det här någonsin kunna bli så att vi bjuder motstånd ett som du nämnde, ett kunskapsmässigt tillskap. Vi slipar våra representanter i EU. Det är inte riktigt vår kultur. Vi kanske måste göra lite våld på oss själva, men det är nödvändigt. Därför att EU kommer att driva på väldigt mycket längre annars. Jag menar, Brexit hade ju kunnat vara en möjlighet till självrannsakan i Bryssel. Varför gick britterna ur? Vad gjorde vi fel? Istället tolkades det ju som en slags carte blanche för att driva en fördjupning av EU-samarbetet och flytta ännu mer makt till Bryssel, därför att nu var de motsträviga britterna borta, äntligen. Jag tycker hanteringen kring coronafonden bär syn för sägen där, att det stod så sent som vid överenskommelsen i Bryssel som Löfven gick in i om coronafonden att EU får inte ta upp lån för att finansiera bidrag. Det var den rådande tolkningen av fördragen. Vad hände sen? Man tog bort det från hemsidan och man låtsades som att detta aldrig hade funnits. Så är synen på rättsstaten i Bryssel ibland. Och det måste man förhålla sig till. När de agerar så måste vi skärpa till oss och vara betydligt hårdare. Om vi inte visar att vi menar allvar, en person som kommer att vara kvar och förhandla oavsett hur du behandlar den, oavsett hur dålig deal den än får, kommer garanterat att få en kass deal. Men du nämner ju två saker. Det ena är ju då att efter Brexit så har det inte skett en självrannsakan. Och man har till och med blivit ännu mer federalistiskt. Men om man tittar på opinionen, man tittade på 2016-17 vad folk tycker om EU och EU-motstånd. Och så gjorde man en
2020 till 2022 så har EU-motståndet minskat i alla länder, inklusive då Sverige, som jag tror är det land som har näst mest EU-kritiker av alla. Jag tror att Tjeckien är nummer ett och Sverige nummer två. Så det finns ju inte ett folkligt motstånd, utan man verkar ju ändå gilla EU mer nu efter Brexit än man gjorde till och med innan. Vad är din förklaring till det? Är det på grund av krisen med pandemi och kriget i Ukraina och man känner en trygghet i EU? Eller att man är väldigt entusiastisk över EU-projektet och ser många fördelar med det? Jag tror att det handlar om tryggheten och jag tror att det handlar om ett stöd för samarbete mellan Europas länder i svåra tider. Och det är naturligt och det är någonting jag förordar också. Sen menar jag att mycket av det här samarbetet hade kunnat ske på mellanstatlig nivå snarare än överstatlig nivå. Men det är såklart så att i nuläget så är opinionen i Sverige EU-positiv. Men jag menar ju och jag vet att andra opinionsmätningar visar att ett av de förslagen som svenska folket har svårast för är idén om att överföra mer makt till Bryssel. Det tycker man inte om. Så det finns ju ett folkligt stöd för en tuffare svensk linje. Och men inte för utträden, men vi kan använda den opinion som finns för att faktiskt ändra vår EU-politik i grunden. Och en fördel med det folkomröstningslås jag nämnde är ju att våra ledare, om det så var Löfven eller Ulf Kristersson eller hans efterträdare en vacker dag, med ett sånt instrument kan hänvisa till det svenska folket. Behöver inte ta på sig all skuld själv, utan kan då konstatera att vi har den ordningen att det här ska ha förankring i det svenska folket, och är det så att de inte accepterar detta så är vi tvungna att lägga in veto. Det skulle stärka Sveriges förhandlingsposition, vetskapen om att det här ska underställas svenska folket. Och därför behöver framtida överenskommelser inte bli lika dåliga, utan rent av bättre än vad de har varit. Finns det stöd för mig i de andra länderna också? Eller är det en ganska ny idé? Idén kommer ursprungligen ifrån Storbritannien. Det var den konservativa regeringen under David Cameron som lanserade den för att kunna hantera relationen med EU med vetskap om att många britter hade stora problem med uppgivelsen av suveränitet till Bryssel. Så då föreslog man detta och det hade blivit verklighet om inte Brexit-omröstningen hade utfallit så som den gjorde. Så nu har vi mindre stöd för det i EU då? Ja, det kan man ju säga, men nu har ju vi plockat upp den här idén och jag möter intressen när jag talar med konservativa kollegor från andra länder i Europa att detta kanske vore någonting även för oss. Jag tror ju att det finns väldigt mycket potential i att jobba tillsammans med andra länder som har en liknande syn på EUs storlek, EUs budget. Det behöver inte alltid vara att man bara samlas inför förhandlingarna om flerårsbudgetar som den frugala fyran gjorde, utan man kan ju ha ett mer stående samarbete där med tonvikt i Nordeuropa, de länder som ofta står för fiolerna. Tycker du att det finns ett demokratiunderskott i det sätt som EU är uppbyggt idag? Är det närmare 60%, jag tror inte jag har exakta siffrorna i huvudet, men där alla beslut som fattas i riksdagen egentligen måste då filtreras genom EU-lagarna, och där vår nationella suveränitet att bestämma vad som händer i Sverige är underställd EU, och att demokratin då blir en form av skendemokrati. Det blir som att åka radiobil, du får körkänslan, men manöverutrymmet är mycket mindre än att köra riktig bil. Är det som du liksom ser just nu händer? Att mer och mer makt flyttas bort från svenska riksdagen och att våra val var fjärde år betyder mindre och mindre egentligen vad vi kan bestämma om? Ja, men tittar vi på varför kommissionen kom till och fick en permanent status. En status som ensam
ensam förslagsställare vad gäller ny lagstiftning, så handlade ju det om att komma bort ifrån nationella intressen och etablera ett slags EU-intresse, eller EG på den tiden. Och det där ser vi ju nu när Ursula von der Leyen driver sin linje, och vi har ingen möjlighet som väljare att avsätta henne om vi är missnöjda, utan hon har sitt mandat och EU-byråkrater sitter och avgör vilka, allt ifrån vilka delar av Sverige man får jaga med bly i till storleken på olika produkter och så vidare. Men man sitter ju också och föreslår lagstiftning som får väldigt långtgående konsekvenser för kommuner, för landsting, för oss själva. Och det är klart att det finns ett demokratiskt problem om vi inte har någon möjlighet att på allvar förändra den, utan att den entiteten står intakt oavsett hur EU-parlamentsvalen slutar, oavsett vilken regering vi väljer i Sverige. Det är ett demokratiskt problem, och jag tycker att det saknas en brist på ödmjukhet. Det saknas ödmjukhet i Bryssel i förhållande till de demokratiska hinder som finns i det faktum att vi har olika språk, vi har olika kulturer, vi har olika arenor för debatt. Det här är ett program som sänds på svenska, som handlar om EU, men det är inte många tyskar eller portugiser som kommer att se det. Och det ser ju samma ut i hela Europa, att EU-debatten bedrivs separat i varje land. Det är väldigt sällan som vi har en genuin EU-debatt som rapporteras samtidigt i alla Europas länder som folk kan förhålla sig till. Och när vi saknar detta gemensamma utrymme, när vi faktiskt inte har ett europeiskt demos, då måste vi också begränsa det antal frågor som vi överlämnar till en övernationell nivå. Tycker du att subsidiaritetsprincipen fungerar i EU, eller? Nej. Nej, inte alls. Nej. Jag tycker väldigt mycket om subsidiaritetsprincipen. Jag tycker det är väldigt logiskt att makten ska ligga på lägsta möjliga effektiva nivå. Men den följs ju inte överhuvudtaget. Jag menar, ta exempelvis frågan om kvoterade bolagsstyrelser. Vad har EU att göra med sammansättningen i svenska bolagsstyrelser? Ingenting, så vitt jag kan se. Men man tar sig ändå rätten att besluta över detta. Vad har EU att göra med svenska löner? Hur de fastställs? Ingenting. Ändå beslutar man om en europeisk minimilön som riskerar att slå sönder den svenska kollektivavtalsmodellen fullständigt. I dagsläget är vi ett beslut i EU-domstolen ifrån att förpassa den till historiens skräphög. Det borde inte finnas en självbevarelsedrift hos svenska politiker då, att skydda den svenska modellen på vilket område den är. Ja, men jag tycker ju det. Och, det är ju ännu, och även för de andra länderna självklart. Det är ju ännu ett område där jag vill utmana ett parti som Moderaterna. Så sent som förra veckan så stod det ju klart att Sverige faktiskt kommer att stödja den danska överklagan av minimilönerna. Men det krävdes ju att Sverigedemokraterna drev på och att Socialdemokraterna signalerade att man också ville helt enkelt köra över regeringen i den här frågan. Då accepterade regeringen detta. Men jag menar, Moderaterna, Kristdemokraterna, inte Liberalerna men M och KD har i alla fall hela vägen varit starka motståndare till europeiskt inflytande över den svenska arbetsmarknaden och minimilöner i synnerhet. Och att man då inte är beredd att ta striden tillsammans med Danmark med mindre än att man blir påställda. Det tycker jag är talande för hur EU hanteras. Subsidiaritetsprincipen, det hade varit jättebra om den hade följts. Men exempelvis så har man ju sagt nej konsekvent till att låta nationella parlament ha förslagsrätt. Vad gäller EU-lagstiftning, man får ju lämna gula kort, något som har skett några gånger men i princip aldrig leder någon vart.
Men några gröna kort, att låta nationell demokrati slå igenom på EU-nivån, det har man noga motsatt sig. Kan du förklara de här mekanismerna då? Här kommer det då företrädare från olika länderna som ska företräda sina länders intressen i EU. Mm. Och så ändå verkar man inte intresserad av att driva sina länders frågor utan driva de gemensamma frågorna. Eller är det så? Uppfattar du det på det sättet? Ja, så uppfattar jag det. Jag uppfattar väl det som att många partier skickar sina största EU-entusiaster till Bryssel. Och att partierna där hemma ofta har en något mer nykter syn på hur mycket makt som ska överlämnas. Är det inte naturligt då att den som är mest intresserad av EU-frågan skickas dit och kanske också den som då gillar EU? Att det finns en naturlig selektion bland partierna vem man ska skicka dit? Det är väldigt naturligt, men det är också beklagligt. Det, där borde partierna se sig själva i spegeln och fundera över på vilket sätt man verkligen representerar sina väljares vilja när man förordar en gemensam europeisk armé, när man förordar EU-skatter. När tyska parlamentariker från tyska kristdemokraterna kräver att Europa ska skuldsätta sig i större utsträckning. Det finns ju ingen aptit för hos högerväljare i Tyskland, men det driver man i Bryssel utan att skämmas för sig. Det är ett jättestort problem. EU, Europeiska unionen, hette ju tidigare Europeiska gemenskapen. Vad betyder det namnbytet? För att ha en gemenskap, då betyder det att man jobbar ihop. En union är ju någonting helt annat. Då börjar vi tala om närmare en mer federalistiska drag. Precis som USA är United States of America. Så man skapar en union tillsammans och då finns ju det federala funktioner. Var det där någon sorts vattendelare eller snarare en manifestation av någonting som var i görningen sedan längre tid tillbaka? Var det väldigt avgörande eller var det bara liksom en yttre symbol för någonting som hela tiden man strävade emot? Eller? Nej, det var väldigt avgörande därför att det innebar att inom en rad områden så avskaffades nationella veton och man övergick till det som kallas kvalificerad majoritetsröstning. Enkelt uttryckt så innebär det att omkring 2/3 behöver vara för ett förslag för att det ska gå igenom. Det finns en matematisk mekanism för att räkna ut detta, men slarvigt uttryckt så va. Det anses ju vara detta skede som bar frö till det brittiska utträdet. Att britterna var med på tåget så länge det var fokus på ett handelssamarbete. Snarare än en politisk union. För det var där man blev i och med namnbytet från EG till EU. En politisk union. Och där den tydliga målbilden är en ständigt närmare union. Där man växer ihop. Och steg för steg så har man ju gått i den riktningen. Lissabonfördraget som sagt kodifierade detta ännu tydligare. Coronafonden. Ytterligare ett väldigt, väldigt stort steg och nu har man ju kommit fram till att man ska kunna ställa krav för utbetalningar från EU-budgeten. Nu är ju i och för sig de allra flesta svenskar positiva till att man ställer på Ungern och så vidare, men från vår sida menar vi ju att det här med att sätta vissa kriterier för utbetalningar över en överenskommen budget är någonting som i sig utgör ett frö till en vidare politisk styrning av EU-utbetalningar till medlemsländerna. Vi har sett det i Sverige med statsbidragen till kommuner. Vi ser det i USA där bland man ser delstater vill ha pengar till vägbyggen. Ja, det kan ni gärna få, men då måste ni implementera de här skolreformerna. Trots att skolpolitiken i USA ligger på delstatlig nivå väldigt tydligt så använder man just budgetverktyget för att styra undervisningen i de olika delstaterna. Det är dit vi är på väg och där hade vi inte varit om just allt det som följde med namnbytet från EG till EU inte ägde rum. Tror du att vi kommer ha en EU-skatt snart, eller?
Ja, men det är absolut så. Därför att det är så som coronafonden är tänkt att finansieras. Man kom ju inte överens om detaljerna kring finansieringen av coronafonden när man tog i hand, utan bara om men storleken och utgiftssidan, om vi säger. Nu när vi kommer till intäktssidan så pratar man om så kallade koldioxidtullar, det som förkortas CBAM, Carbon Border Adjustment Mechanism, som kommer att göra produkter som kommer in till Europa dyrare. Den har vi synpunkter på just utifrån den situation vi har med inflationen, med hushållens köpkraft. Vi menar att varje steg i riktning mot fler EU-skatter kommer att etablera ett fullbordat faktum där EU använder skatteverktyget som en allt större inkomstkälla. Tidigare så har ju EU varit begränsat av det faktum att budgeten har avgjorts i förhandlingar mellan medlemsstaterna. Medlemsstater som är väldigt noga med att en inte allt för stor del av statsbudgeten ska gå till Bryssel. Men genom de här skatterna som coronafonden öppnar upp för så är Pandoras ask öppen. Och en annan skatt som är på gång är en skatt på vissa plastprodukter, restprodukter. Och det är ju också någonting, precis som i fallet med Ungern, så är det ganska lågt hängande frukter. Det är inte så många som har problem med liksom smutsiga produkter, att smutsiga produkter från Kina får en tull på sig eftersom de annars får en slags marknadsfördel gentemot europeiska produkter i vissa fall. Eller att man går hyfsat hårt åt plasten om det är befogat. Men det kommer ju komma steg 2, steg 3, steg 4 där allt fler områden kommer att beskattas. Och det är ju det vi varnar för. EU ska inte vara den fjärde skattenivån, men det är på god väg att bli det. Coronafonden var anledningen. Mm. Om du nu slutligen bara säger, vad skulle du vilja plocka bort från EU? Om du skulle liksom nitpick så här, det här vill jag ha kvar, och du har redan sagt vad du tycker var bra. Mm. Ska lägga till någonting, och det här skulle jag vilja plocka bort om jag fick bestämma hur EU skulle se ut, eller min vision snarare. Ja, jag skulle plocka bort en väldigt stor del av budgeten. Som jag sa, det sämsta med EU är väldigt dyrt, och EUs strukturfonder har visat sig vara väldigt ineffektiva. Jag menar att vi kan återbörda den delen av politiken till nationell nivå så att vi hanterar strukturpolitik nationellt här i Sverige och andra länder får göra likadant hos sig. Det är en bättre tingens ordning, och jag tror att vi kan kapa EUs makt över jordbrukspolitiken betänkligt. Vi hade en nationell styrning av jordbrukspolitiken innan vi gick med EEG. Vi kan ha det igen, och med en regering som faktiskt vill bönderna väl så skulle det kunna bli riktigt bra och minska den administrativa bördan för våra jordbrukare på ett väldigt positivt sätt. Det är några exempel, men jag skulle kunna hålla på hela dagen med saker jag vill ta bort. Tack så jättemycket, Charlie, att du kom hit, och jag hoppas att vi får göra en repris här, men då med också en person som är mer EU-positiv än du är. Jag tror att det blir ett väldigt givande samtal. Vi ska inte ha en debatt, vi ska ha ett samtal. Jag tror att det är mer givande som publik att lyssna då, man lär sig mer kanske. Så att du är välkommen tillbaka om du har möjlighet. Tack så mycket. Och tack för att du kom hit idag också. Absolut, stort tack. Och tack alla ni som har lyssnat på programmet. Dela gärna med det på sociala medier så andra får del av den här otroligt viktiga debatten som jag tycker är underrapporterad och underdiskuterad. Som är EUs framtid, som vi är knutna till också, våran framtid som land och enskilda personer. Så tack så jättemycket och välkommen tillbaka nästa vecka till Matspot.